Hej och välkomna till denna video. Jag spelade GTA 4 på PS3. Och om ni vill att jag ska spela något annat PS3-spel, jag kan skriva lite i beskrivningen vilka spel det finns som ni kan välja på om ni vill att jag ska köra något annat PS3-spel. Men ja, jag spelar in från mobilen för att jag inte kan spela in med PS3. Hoppas att ni kommer tycka att den här videon är okej i alla fall. Och jag tänkte göra lite, kan man köra till någon ställe med sån här McDonalds liknande med hamburgare och skit. Och köra runt lite. Så om jag hittar McDonalds är lite nere. Men ja. Kör lite story mode tror jag det här. Det var jättelänge sedan jag körde PS3. Så jag har glömt bort hur man gör lite, men det funkar i alla fall. Ungefär som att köra PS, alltså köket jag på PS4. Det som är dåligt är att man kan inte stänga av radio. Tror jag inte i alla fall. Men och förresten, om ni vill att jag ska köra GTA 4 eller GTA 5, alltså på PS3 eller på PS4 så. Om ni till exempel vet att jag ska köra GTA 4 och köra till exempel köra lagligt eller någonting. Alltså vara laglig eller så här. Om någon challenge till exempel. Så kan ni kommentera det. Men kommentera om ni vet att jag ska fortsätta köra, alltså göra videor på när jag kör på PS3. Och om ljud, jag vet inte, jag kollar på videon sen. Men om ljudet är dåligt så ber jag om ursäkt. Men till nästa video då ska jag prata lite högre om det inte är okej med ljudet. Men om ni vet att jag ska skruva upp ljudet sen på spelet så att ni hör bättre av spelet, så kan ni också säga till eller skriva i kommentarerna. Vi ser här om vi kan dra någonstans. Jag gillar den här fjädringen i bilen, att den liksom så här ställer sig på sned och så. Fast den, jag ska visa en sak. Min PS3-kontroll är inte jättefin. Alltså den liksom, ni ser det där på alltså den här ena joysticken. Den är helt alltså sönder. Men det funkar i alla fall att spela med. Och förresten, där är min PS3. Om ni vill att jag ska ha en bättre bild på min PS3 så bara skriv i kommentarerna, men ja. Vi ser vad vi kan åka någonstans, någon bro här i alla fall, säger jag. Oh jädrar. Här har jag bara väg ner, lite vidkörd i den här vägen då. Fast jag kan ha tänkt att köra lite kanske GTA. Alltså GTA på PS4 och kanske köra lite story mode och göra lite sådana här taxiuppdrag kanske. Och se hur det går. Nu för det jag kom på nu när jag såg den här taxin. Någon bil bakom mig. Drifta lite här. Det verkar inte vara jättebra eller bra att drifta med det här spelet, men åh jävlar vad man kör, åh helvete. Man är 360. Nej, det gick inte så bra. Åh jävlar, alltså man kan köra upp, kan man köra upp den andra trappan? Det kan man. Jävlar. Fan bättre än vad det är på PS4 alltså, som är med GTA 5. Sen det finns någonting här ute på piren. Drifting! Jävlar. Oh, jävlar, man hoppar. Oh, vi kan ha oss annars. Spannar och kolla på den här kolsåskan. Visst är det mat här? Jag har $25. Lite kol, tack. Oh, cool.
Alltså 5 kronor för EMK, eller 5 dollar för EMK. Jag måste nog alltså fixa lite pengar. Det finns ingenstans man kan jobba eller? Vad var det där för att jag vill ha en pickup på? Ja, jag vill köra den här pickupen. Hörrni, tyst. Nu ska vi ta den här pickupen. Jag ska se om jag inte polisen, jag hoppas inte polisen om någon ser den. Men vad är det här? En go-kart bana? Kan man köra go-kart i det här spelet? Kom igen. Tyst nu. Vet du, jag får inte bli upptäckt. Ja, det var någon som blev upptäckt. Eller men jag blev upptäckt av någon. Ja. Kan jag få tysta radio, tack. Det tysta radio, åh jävlar. Kan jag köra igen här? Högt här inte. Åh, här kan man köra. Åh jävlar, den här vägen var inte bra. Det verkar inte finnas någon go-kart där man. Fast ni kommenterar oss om ni redan till exempel ska köra Watch Dogs eller något. För jag har Watch Dogs redan. Inte Watch Dogs League men jag har Watch Dogs 2 tror jag. Jag tror det är Watch Dogs 2 då. Och jädra. Polis. Ser ni hur nära det var? Det var jag stötte till polisen men jag verkar inte som att den att det menar någon så jag blir jag fångad om jag tar och kör sånt. Vep, det blir inte. Och så länge sen köra på PS3, och jädrar. Och så länge sen köra det här spelet. Vad är det här? Är det mission? Nej, vad gör du? Sluta. Ambulans. Men sluta gubbe, sluta, men sluta, jag vill inte. Sluta, nu ska jag in här. Hejdå. Nu åker jag, jag vill inte vara med dig längre. Jag vill inte falla ut dig. Utan en lastbil, något annat för jag köra lite lastbil. Lastbil, stanna. Stanna. Jag gör bara en driver i lastbil. Nej, inte polisen. Jag måste komma bort från polisen. Polisen? Polisen får jag vilja be här. Det får man ta och köra. Det är nästa... nej, det får man inte verkligen. Har du vapen? Då har jag annan vapen. Nej. Jag har vapen. Nej. Sluta. Nej. Jag har inget vapen. Jag kommer det. Japp. Kan man inte och komma över den där bron? Kommentera om ni vet om man kan komma över den där bron eller inte. Det verkar som att det är låst. Man kan inte komma längre. Sjukhus. Vad finns det här? Det var jag någonstans nu. Det verkar som att det går bara vara här på den här stället, just det här stället. Och man kan vara här. Man kan inte vara här borta. Ja. Vi ser här. Jo, här borta tror jag det var. Eller? Här är bara ramp upp. Man kör upp dem här. Eller är det den här gräsplätt uppe? Jag vet vad jag kör. Oj, här var det ju... Där var polisstationen! Här ska det vara en polisstation. Här, men var är polisstationen? Där är den!
Jadå! Nu kör vi polisbilen. Inga poliser till oss. Ingen polis till oss. Nu kör vi, nu driftar vi lite här. Tre stycken kanske? Nja. Inte jättebra, men ja. Lastbil! Stör den här, kör den här snabbt eller kör den väldigt långsamt? Hoppas inte det kommer att bli snälla. Yes. Den kan vi köra in. Nej! Får jag ha polisen efter mig? Nej. Inte ha polisen efter mig. Nu drar jag och till lastbil. Lastbil. Eller? Jo, här kan man köra. Här! Här kan man köra. En park här tror jag. Eller? Jag tror det är en park här. Hit kör vi. Ja, men det här var slutet på den här videon då. Hoppas att ni gillade den och ja. Förlåt, jag sa rätt, det blev inte någon McDonald's-aktig hamburgare-ställe. Jag hittade inte det här så... men alltså, jag hoppas att ni gillade den ändå, videon. Och kommentera om ni vill att jag ska spela något mer spel eller om jag ska spela mer GTA 4 på PS3. Eller något annat spel på PS3. Jag kommer skriva ner dem i beskrivningen som jag sa innan. Att de, jag ska skriva ner de andra spelen på PS3 på i beskrivningen. De flesta i alla fall kommer jag skriva ner. Om det är något annat ni undrar över och liksom har du det spelet så kommentera gärna det. Ni får fråga vad ni vill egentligen. Så ses vi i nästa video. Glöm inte i alla fall att prenumerera och tumma upp. Så ses vi. Hejdå.